sefer at Pınar'ın neden arası oldu? Yorumu eller tre nakt. Våning 4. Alltså det var väldigt bra tyckte jag. För sådana möten kan bli väldigt tråkiga och långa annars. Mm. Att om någon har klagomål att det kan vara svårt att hantera det. Och sen då är de lite objektiva. Ja, ja, precis. Så var det en gäst. Avslutningsvis en gästföreläsare från en annan förening. Våning 8.